Det här är Agnes. Hon är kökschef på en lyxrestaurang. Det här är Janne. Han har jobbat i kiosk i över 20 år. Idag ska de här två byta jobb. Nej, nu har de kan få massa kanske. Nej! Då är det dags att byta nycklar. Jag vill att det ska gå bra för henne, men jag vet inte. Jag tror inte hon kommer ha några fördelar här inne. I Jannes kiosk så är ju korvarna klara. Här måste vi ju laga det från grunden hela tiden. Det här kommer bli kul. Ja, nu ska alltså Agnes helt utan hjälp driva kiosken en hel dag och ta emot hundratals kunder. Samtidigt ska Janne dels ha ansvar för personalen på en lyxrestaurang och dessutom laga mat till en stor drös bokade kvällsgäster med extremt höga krav. Men en sak vet Janne och Agnes inte om. I slutet av dagen kommer vi ta in en proffsjury och låta våra utmanare tävla mot varandra. Vem klarar sig bäst? En stjärnkock i kiosk eller en korvgubbe på en lyxkrog? Nyhetsgrillen. Nu mår du dåligt, va, Agnes? Ja, nu mår jag dåligt på riktigt. Det kan nog vara bland det svåraste jag gjort, tror jag. Är det så? Ja. Och då har du ändå gjort mycket svårt. Ja. Lite större än gatuköket i alla fall. Skönt att göra bort sig inför svenska folket sen. Känns det skönt? Det känns bra i magen. Vad är en värstingkorv liksom? Om jag har suttit i skiten innan så tror jag att det här kommer att slå allt med hästlängder. När du nu kliver in nu så finns ingen återvändo. Nej. Det kommer komma hundratals gäster idag. Ja. Du vet inte ens var sakerna ligger. Nej. Är det helvetet som gömmer sig bakom här? Ja. Här. Ja. Fan. Välkommen in, Agnes. Tack. Här är din personal idag. Janne. Hej på er. Hej, hej. Hej, Janne. Hej på dig. Ja. Vi har ju en meny vi ska köra här ikväll. 695 spänn. Hur många tunnbrödsrullar du får för de pengarna? Svenska flatostron är dyrt. Alltså, vad är det här? Det här är då menyn? Japp. Tanka? Nej. De vet ju inte att vi gästas av dig i köket, så det är ju superviktigt att vi håller den nivån som vi alltid gör, vilket är världsklass. Ja. Samtidigt på Kungsholmen var det dags för Agnes att äntra sin nya arbetsplats. Ja. Skämtar du? Ringer du på? Alltså bokstavligen, du har inte sett köket. Nej, fy fan. Svara på högtalare. Ja. Nyhetsgrillen. Ja, hejsan. Jag tänkte beställa en jalapeño-burgare. Jalapeño-burgare? Ja. Ja. När vill du ha den då? Ja, så fort som möjligt. Om 10 minuter. 10 minuter får du den. Du måste göra en jalapeño-burgare. Alltså direkt. Vad fan är det på den då? Korvbröd har vi här. Korvbröd har vi där. Här ska en hamburgerficka. Bra, bra, bra. Pommes! Pommes ska vi ha. Nu kommer ju början behöva... Oj, satan! Nej! Åh, hjärtattack. Du har fått en beställning hittills och du är redan nära hjärtattack. Är det du som har beställt? Jag har beställt. Bankkort 25 spänn. Jag kan inte ta 25 spänn för en burgare. Nu blir det 10 500. För 10 500, då förväntar jag mig verkligen att den ska smaka speciellt. Här. Åh, jävlar! Överskrivet begär. Men vad ska jag göra då? Vad ska jag göra? Jättebra. Sådär, varsågod. Hej då. Den här första får man nog säga är lite orolig för hur början blev. Det ska jag ärligt säga. Ja. Samtidigt på restaurang Sparrow var det dags att börja förbereda maten. För om 30 minuter skulle gästerna anlända. Men vem ska göra vad? Vi måste gå igenom. Jag ska... Du är chef, Janne. Då har vi kalvinalåret här. Och den här ska vi bara... Ja, exakt. Ja. Den ska du... Ja. Ja. Jag fixar. Linus, med ja. Den här klar. Alltså, det är lite mycket hinnor kvar. Jag ska bara visa det var rätt skuret. Ja. Dröj inte nu med det där. Så du dröj inte? Ja. Ja, nej. Linus. Ja? Jag vill att du kommer in på mitt kontor efter arbetspasset slut. Okej. Okay. Jag hoppas att du är med i A-kassan. Det känns som du redan har liksom en ny attityd så fort vi gav dig en chefsroll. Selleri 94 grader innetemperatur kombi, står det. Vad fan är det här? Jag kan ringa en vän. Vem är det du känner?
En kompis Adib. Är han bra på rotselleri? Ja, han är bäst. Bäst i Sverige på rotselleri? Ja. Adib, det står 94 grader inne temperatur kombi. Vad betyder kombi? Får jag fråga dig, varför fick du mer brytning nu av att prata med Adib? Johannes... Kan vi ringa FaceTime? Kan vi ringa FaceTime? Jalla FaceTime. Hur ska man göra 94 kombi? Jag stoppar bara... Roten, vad betyder roten? Så va? Har du sett, jag har gjort en jättefin dragonmajonnäs, kolla. Det är som en annan kille när han pratar med Adib. Ser du? Han är tjuff. Det är två olika personer. En svenne Janne. Och en blatte Janne. Nu ska vi, vad ska vi göra nu? Sätta upp station för service. Vad betyder det? Ja, sätta upp station för service. Jag vet inte vad jag ska göra. Börjar du tvätta händerna nu? Nej, jag går till min kiosk istället. Det här är inte svårt, svårt för mig. Hej, välkommen. Tjena, hej. Rulle. Okej, nu ska vi göra en rulle då. Japp. Gud, du har ändå koll tycker jag. 100%. Oj, vänta gud, det är en... Oj, nej, vänta. Agnes, du borde faktiskt tänka till här. Det är en jättetrevlig kund här. Åh, oh, nej. Agnes. Men vadå? Varför blev det här så himla då? Agnes. Jag beklagar. Ja, jag med. Extremt mycket. Men det var inte den jag skulle ha. Jag skulle göra Maradona-rulle. De känns halvfärdiga. Nu tror jag att det är möte med personalen. För nu kommer gästerna snart. Är det någonting som ni vill, som ni undrar över? Jalla, då kör vi. Jag ska verkligen förtydliga. Det är liksom inga statister, utan det är riktiga människor. Och du är ansvarig för deras pengar och mat nu. Ja, då kör vi. Kommer det vara på riktigt nu alltså? Du tror att vi fejkar det? Alltså det kommer folk. Vad ska de äta då? Din mat, Janne. Det är hela konceptet här. Jag skojade ju inte när jag sa att du skulle få ta över jobbet. Sen kom de en efter en, alla intet ont anande gäster som inte hade en susning om att den här stjärnkrogen just idag drevs av Janne från den lokala grillen. Jag tror jag ska ha en tartar. Ja, men vi är sugna på oss. Snyggt. Ja. Tack så mycket. Ja. Härligt. Vi fixar det. Tack så mycket. Tack så mycket. Hur ska jag lyckas med den här? Fyra ostron. En utan lök. Jag tror... Alltså, det här är inte okej. Okay. Där ja. Där satt den, som en handske i handen. Varför köper ni inte färdigskalade? Varsågod, bling. Fyra ostron. Ja, en utan lök. En till tartar. Okej, okay, en tartar. Vad står det på menyn? Dragonsallad. Men vad är dragonsallad? Vet du hur det ser ut? Nej. Tänk om gästerna visste att kocken står och koklar dragonsallad inne i köket. Vad fan, kolla, det blev kylskåp här. Halloumi. Oj. Den är utan löp. Utan löp, varsågod. Två tartarer på Karolinen som jag ska dela på. Ja. Tack. Ska jag smaka? Vad känner du? Är du nöjd med din insats? Alltså grejen är att upplägget var ju... Nej. Såsen tyckte jag var väldigt god. Oj, oj, oj. Nu fick jag sås. Oh, gud, det var jättegott. Sås är jättegott. Alltså det är ju gjort för att det ska bli gott. Alltså det är plock som gör det. De verkar vara glada. De verkar vara glada. Men alltså det här var jättegott. Det var jättegott. Är det? Ja. Jo men gott. Två pepparstek. Mm. Då vill jag ha en medium well och en medium rare. Vad fan betyder det? För att steka köttet kan vi göra under tiden. Värma på sås så att den är varm. Okej. Okay. Den såsen va? Nej. Den? Nej. Jag är så kast på det här. Någon beställde ju medium rare. Jag vet inte vad det betyder. Vad heter han? Linus? Ja. Funkar det bra? Ja, det går bra. Bra, se till om du behöver hjälp. Jag bara lurar honom, jag kan ingenting. Vet du vad? Jag tror inte du har lurat honom. För jag kommer att täcka såsen med köttet, för då syns inte alltså hur mycket de har blivit stekta, okej? Okay? Nej. Det smakar som gummi, men det är bra. Det här är de hur två. Hur många pepparstek? Sex pepparstek ska vi ha då? Och sex? Tre. Okej, okay, jag fixar. Ge mig bara några sekunder. De ska bli nöjda, mina kunder. Fort, du måste steka. Ska du...
Men det, alltså nej, jag la för mycket. Ja, det där är inte professionell. Den här är medium, den här är well. Den är well done. Ja. Och det här är två pommes frites i dem. Tack snälla. Det jag är mer orolig för är att de beställde ju vissa medium rare, vissa beställde medium well done. Alla blev ju... Men det, jag tror det blir bra. Det är grillat. Den här köttbiten var torr alltså. Jag fick en serbit nu, så jag kan inte tugga i den. Kött, jag kanske får för mig det här, men salladen var ju, det var ju inte bra. 10/10. Minuspoäng för att den var kall. Ja. Jag har ingen prismakare direkt, men jag tyckte det här var skitgott. Men du är inte svår, eller? Nyhetsgrillen. Hallå? Oj, han la på. Han hörde att det inte var Janne. Vad fan är Mauri då? Han skulle ju vara min sidekick. Okej, nu har vi kört hit Håkan Söder, ordförande i Tunnbrödsrullens vänner. Nu ska du i all hemlighet gå och beställa en tunnbrödsrulle av Agnes och se om den håller måttet. Hej och välkommen. Hej, hej. Vad är du sugen på? Jag tänkte ta en tunnbrödsrulle. En tunnbrödsrulle. Tunnbrödsrulle, vad fan kostar den då? Sen är det upp till dig att bestämma vad det ska vara i den, men lite curryketchup om du har. Jättebra, ja, men det här var en bra bong. Ketchup. Ja. Curryketchup. Det här var inte curryketchup. Nu måste jag hitta curryketchup. Lite räksallad är gott. Räksallad, vill du ha rostad lök? Ja, tack. Och nu till ruddan detta. Nu tycker jag att det ser lite obekvämt ut. Från kunden. Oj, det blev en rolig form idag. Varsågod. Ja, tack så mycket. Nu tänkte jag bara berätta för dig, Agnes. Nej, vad är det nu? Det här är Håkan. Ja. Han är ordförande i Tunnbrödsrullens vänner. Nej, sant! Jag gör om. Ja, den är ju, man brukar säga att man vill ha tajt rulle. Att den ska hålla ihop väl. Ja. Inte riktigt säker. Så gjorde hon en jättemärklig strut, va? Ja, men det var nästan bara ketchup, va? Så det blev som en barnrulle lite grann, men... Ja. Ja, men ändå intressant att hon jobbar som kock ju. Men här. Samtliga bord vill ha crème caramel, så det är 8 stycken fram. Okej. Okay. Vad sa han? Vi fixar. Vi måste ha tallrikar. Janne, det ser fruktansvärt ut. Nej. Den här. Den måste torkas, den eller kan man väl ändå inte servera? Nej, absolut inte. Nej. Janne, den där är ju omöjligt. Är du sämre? Den... Tycker du den här är bättre? Nej, problem. Problem? Ja. Klassiskt problem. Ja, jag tror vi måste ta en fika nu. Fika? Mm. Känner du att du har kontroll? Ja. Vi ger hon lite glass då. Ja. Åh, kolla. Alltså, hon kan inte ge mig underkänd nu. Då får hon också sparken. Bling, varsågod. Vaniljglass? Ja. Med grädde? Ja. Och citronsäst? Ja. Vad var det? Men jag fattar inte. Du fick en slags röra? Nu får jag vara barn. Ja. Då fick jag glass. Gud, alltså, det är helt olika. Okej. Det var ganska gott faktiskt. Ja, det var gott. Det ser ju inte bra ut. Oj, det var inte den så snyggt. Här var söt. Men absolut. Men betyget går ner för att man kollar på den. Men sen är den ju god. Samma rätt så är det ju helt olika. Är det den godaste efterrätten, vet inte, eller? Inte mitt nu, men 10/10. Ja, 10/10. Nu, mina damer och herrar, är lunchruschen igång och Agnes puls har stigit från 110 till 140 någonting. Gud alltså. Oh my god. Okay. Oj, satan. Korven. Korven är lite Ärligt, hur mår du just nu, Agnes? Jättedåligt. Det här pengar bara ligger överallt. Alltså, det är helt sjukt. Nej, nu är det inte kul längre. Nej, jag vill inte mer. Och nu får du ringa igen. Nej, nu orkar jag inte mer. Ja, på riktigt? Ja, ring Janne. Ja, du får komma.
allting i hamburgaren. Kolla vad snygg den är. Åh jävlar. Åh my god. Så där då min vän, förlåt att jag fick vänta. Den här kiosken betyder jävligt mycket för mig. Det... Jag vet inte. Jag ser faktiskt nästan många kunder mer än vad jag ser min egen familj. Alltså nu senaste 3 månaderna öppnat och stängt alla dagar, 7 dagar i veckan. Men samtidigt, jag kan inget annat. Vid sidan av min familj så är det här mitt liv också. Nu är ju middagen typ klar. Ja. Nu har de ätit upp alla rätter. Okay. Jag går och kollar nu hur de tyckte det smakade. Jag väntar. Va? Jag väntar på dig. Det är jättebra. Jag skulle bara vilja tacka alla för att ni var här på middag. Och sen så skulle jag vilja presentera dagens kock. Som helt själv har lagat all mat. Men som aldrig tidigare har stått i ett restaurangkök. Välkomna in Janne från den lokala grillen! Kom Janne, kom! Jag hoppas ni gillade maten. Men Janne, det här var bara uppvärmning. Nu börjar den riktiga utmaningen. Nu är det dags för steg 2. Okej. Ja, vad har egentligen våra utmanare lärt sig under dagen? Nu är det dags för en tävling där Agnes och Janne får laga vad de vill på sina nya arbetsplatser. En korvgubbe med tillgång till extremt exklusiva råvaror och en stjärnkock med det begränsade utbudet i en kiosk. Frågan är, vem gör den godaste rätten? Och de kommer bedömas av en riktig stjärnjury. Allt jag har lagat i livet har lett mig fram till just den här stunden. Det här skulle kunna vara den viktigaste händelsen i den kulinariska historien. Jag såg upp mig från Sveriges mästerkock för att få vara med i den här juryn. Men det här är ju... Är det liksom... Det här... Det är ju lite där, alltså... Om en korvgubbe lyckas lika bra, då faller ju hela kockyrket liksom. Man skulle nog kunna säga att det är ditt rykte som kock i framtiden som står på spel här. Mm. Hallå. Hej Adib, jag behöver din hjälp att laga mat. Adib, du är proffset nu. Nej, det här är, vad ska du laga, Adib? Adib, det här är allvarligt nu. Ja. De filmar. Säg. Sen följde en 10 minuter förvirrad konversation där Janne och Adib kom fram till ett ganska säkert kort. Dragonmajonäs, klyftpotatis och en riktigt bra köttbit. Okej, okay, du känns det tryggare eller? Nej. Du börjar då med flytande äggula. Ja. Fan, det här ser inte bra ut. Nej, ja, det är ju en vätska. Ja. Jano, Janne. Adib, lyssna, den blir löst. Ja, nu har du skärt sig. Den blir skärt sig, kanske skärt sig. Och majsena, ska lägga i majsena också? Nej, inte bäst att göra nu. Okej, jalla. Vad blir korvgubbens stora utmaning? Ja, men det är väl kanske om man sätter ribban för högt och vill göra för mycket. Mm. Om man använder ingredienser han aldrig har smakat och maskiner han aldrig har prövat, då kan det ju gå riktigt illa. Warning. Nytt försök. Försök nummer 2. Jag tycker du ska smaka på den här nu. Ska det? Ja, vad var det hette? Mauri. Mauri. Smaka på den här. Nu. Smaka på den där. Nästa steg. Nu ska jag försöka tvätta lite grönsaker och börja steka potatisen till köttet. Jag tänker försöka mig på en gnocchi-grej. Ska du göra en gnocchi i ett gatukök? Ja. Det är ju liksom lyxmat. Det är jättegott. Det är ju sånt man får på fina restauranger. Verkligen. Kommer det gå? Jag vet inte. Hoppas. Och vad blir stjärnkockens stora utmaning? Jag tror den stora utmaningen är att hitta en röd tråd och veta snabbt vad det är man ska göra. Ja, det är spännande alltså. Ja. Det här kommer bli rafflande. Så mysigt att du börjar sjunga för dig själv. Jag gjorde det! Oh, ja. Nej. Är du lite pirrig? Ja, 100%. Man vill ju ha en söt tomatsås. Och det får man liksom. När man karamelliserar lök så blir den söt. Vi ska försöka göra ett smaksatt smör. Vadå, så du ska smaksätta smör med chorizo? Potatismos. Dra ut fram en lök. Vad är det du gör med löken nu? Men gud. Handen på hjärtat. Om du får gissa. Mm. Kommer du slå Janne? Nej, jag tror inte det. Kan du visa mig Agnes pokal? Vilken pokal? Som hon ska få nu när hon vinner. Ja, du, upp med självförtroendet. Hon har det också tufft.
vem kommer vinna? Nej, inte helt säker. Jag tänker liksom om korvgubben i princip bara serverar som han är van från sin egen kiosk dessa läckerheter som han får tillgång till, ja, så borde det kunna bli väldigt bra ändå. Det är svårt att göra någonting oerhört intressant i en korvkiosk kanske. Fina färger. Ja. Lite höstigt. Vad är det för kött? Ryggbiff. Hur vet du det? Du frågar så mycket. Så den här är inte bra kött. Gärna, nu är den svart. Tänk dig lite om jag hade gått på bearnaisesåsen som jag gjorde. Bearnaisesåsen? Nej, dragonsåsen. Dragonsåsen? Vad var det jag gjorde där? Dragonsmöret? Dragonmajonäs. Dragonmajonäs. Ja. Så. Men gud. Fan vad bra. Nu ska gnocchi ner i tomatsåsen. Ja, exakt. Ah. Jag ska dra till sig lite. Det är chorizo och smör. Smakmässigt, vad tror du att vi är där? Alltså bättre än vad det ser ut, tycker jag. Skål. Skål. Åh, den är jättegod. Kommer du vinna det här nu? Nej, jag vet kanske. Alltså jag vet inte. Voilà! Där har vi den, Janne. Där satt den. Och helt ärligt, jag blir riktigt sugen på att äta det där. Tack, Bram. Tack. Sluta prata till mig som att jag är Adib. Innan du går till juryn. Ja. Det känns ändå som att det är en kille som borde komma hit och kolla hur det blev innan du presenterar den för juryn. Välkommen in, Adib. Vilken hjälte du är, du! Hur fan lyckades du? Men kolla vilken sexigt aldrig. Kolla, det är fantastiskt. Det är riktigt snyggt. Nu, när du pratar med mig, din brytning försvinner också när du pratar med mig. Ja. Varför är det så? Jag vet inte. Men nu tänk, alltså, i och med att det här på något sätt har blivit er rätt, frågan är om inte ni ska presentera den för juryn tillsammans. Ja. Är du nervös, Jan? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men du kan tänka dig att berätta vad du har lagat i alla fall. Stekt biff med stekt potatis, lite stekta grönsaker och... Vad heter det där? Vadå från dig? Den där såsen. Då släpper vi ut dig, Jan, och så ska juryn få äta. Tack snälla, Jan. Tack själva allihopa. Såsen. Vad säger vi om såsen? Majonnäsen? Det hade nog nästan behövts lite mer, tror jag. Allt är ju ganska torrt, liksom, det övriga. Jag tycker den är ganska god. Den är bra syra, den är spänstig. Alltså, jämfört med en färdig B eller någon färdig där, så är den ju väldigt god. Alltså, det jag uppskattar är att det inte är majonnäskonsistens, att den är lite tunnare. Mm. Och det, alltså, om ni hade stått där i köket med mig så hade ni förstått vilken osannolik slump det att den här majonnäsen ändå är godkänd för er. Eller är det också känsla? Han kanske alltid lagar mat bara på någon form av intuition. Ja. Ni fortsätter. Nu ser jag att du sitter och trycker. Ni äter ju mer. 100%. Ni ska ju få betygsätta det här sen. Mm. Men innan dess så kommer vi ta in nästa tävlande. Agnes. Okej. Okay. Tack. Intressant. Hej! Det är en gnocchi jag har gjort på potatismoset. Så det är en tomatsås och sen lite lökflam. Just det är chorizo-smör också på. Ja, jag skulle säga är en helt vegetarisk. Nej, det är mer chorizo. Du satt och oroade. Så här. Vi ses snart, Agnes. Hej då! Jag gillar presentationen. Det känns som något hippt liksom i Brooklyn eller något sånt där. Ja. Liksom att... Så ibland är det enkla det svåra. Chorizo-smöret gjorde ju verkligen susen. Det är det som lyfter hela rätten. Mm. För att det adderar så mycket smak. Det som imponerar tycker jag vad det gäller då chorizo-smöret, att det är precis lagom. Hon har hittat otrolig balans i det här. Blown away av hennes kreativitet. Det måste jag verkligen säga. Men det fanns väl förhoppningsvis lite mera färska tomater kvar som man kunde ha haft. Det fanns förmodligen rostad lök.
i gatuköket som man kanske skulle kunna ha gjort nu. Alltså hon hade kunnat... Sen är frågan hur ska man bedöma det hela? För det är helt uppenbart att hon är en bättre kock än jag. Det är ju själva förutsättningarna. Men frågan är vilken rätt ni tyckte var godast. Nu är det dags att räkna ihop hur mycket poäng de får. Från 1 till 5. Och vi kommer börja med... Ska vi börja med Jan? Nu blir vi slaktade där, det verkar också. Jan, av mig får du en 2. Edvard Blom. Jan, av mig får du en 4. Gullis. Jan. Jag är nöjd. Totalt så samlar Jan ihop 10 poäng. Och nu är det dags för dig, Agnes. Ja, usch. Inte kul. Och Thea, du börjar. Yes! Skitbra. Det trodde jag inte. Extremt imponerande kokkonst, men... Samtidigt så är jag ju en köttkille, så det... Ja, helt okej. Det betyder att Agnes, du har nu 8 poäng totalt. Om du får 3 eller mer av Marcus, då vinner du. Det här är en rysa. Och det är ju han som är så sträng. Det är ju så vi känner honom. Ja, alltså så sträng att det nästan blir sexig. Alltså du är så riktigt sträng. Jag kan säga så här, jag försöker alltid vara väldigt professionell och rättvis. Men nu ska det avgöras. Gnocchi. Det är inte riktigt min favoriträtt. Så att jag har ändå landat i en poäng som ger dig. Yes! Vi har en vinnare! Grattis! Tack. Grattis! Eller vadå grattis? Förlåt. Bra kämpa! Men ska vi avsluta, med... Mer pils. Ja. Mer pilsner. Det är faktiskt skitbra idé. Ska vi ta en öl eller jägen? På riktigt. Hämta stolar. Det är därför man har med Edvard Blom för sådana förslag. Ja, där satt vi och drack öl och kunde konstatera att det är ungefär lika svårt för en korvgubbe som för en stjärnkock att byta jobb. Sen introducerades Jan för prästens lilla kråka. Jag skulle ut och åka, ingen hade han som körde. Och en slank han dit, och en slank han dit, och en slank han ner i diket. Och så slinker han ner i diket.